Hallå alla grillentusiaster. Idag ska vi prata barbecue, rökning. Använda den här Kamado Sumon som en rökugn. Det är lite speciellt hur man sätter upp grillen. Då kommer jag köra öppet här uppe, fullt. Öppet här nere, fullt. Till den når ungefär 100 grader. Så vi har tagit fram ett speciellt kol. Low and slow, långsamt, och så ger den jättegod smak. Så vill jag tända upp grillen, och då vill jag välja de lite små chanserna. Som jag kommer lägga ena hörnet här. Det jag ska göra här nu, det är ju att tända på den här sidan. Sen kommer grillen beta sig sakta sakta under väldigt många timmar. Men jag tror att ungefär så här mycket kol behövs det för att röka någonting i cirka 10 timmar. Lite försiktigt, och det är det enda man gör. Man lägger på rökveden lite försiktigt så här. Kommer börja ryka här så småningom. Så, nu har jag lagt på rökveden. Low and slow. Det här kommer ta mellan 4 och 6 timmar. Jag brukar inte röka direkt mer än kanske 4 timmar. Sen kommer jag wrappa upp det i folie. Dubbla reflektorer. Då gör det ju att värmen kommer nu komma runt. Och ryket som fan.